Välkomna till Hamlet Biopharmas investerarmöte. Vi är så glada att ha er med oss och att få en levande diskussion om bolaget och inte minst om den emissionsprocess som pågår just nu. Jag sitter här tillsammans med VD Martin Eriksson och Chief Financial Officer Jakob Testad. Och vi har också med oss styrelsen på Zoom, styrelsen i Hamlet Biopharma. Och så alla er, vi är ungefär 30 personer, vad jag förstår nu. 37 personer. Så roligt. Då ska jag be att få dela med er presentationen av bolaget och så sätter vi igång med den delen. Vi ser här. Och då är det Jakob, jag tror att... Han vet inte. Jag ska bara ha full screen på den så kommer det att gå bra. Om jag inte skriver Jag ska också be er att ni som lyssnar att ni mutar era. Och sen skulle vi verkligen uppskatta om ni skickar era e-mailadresser också. Antingen via nyhetsbrev eller via hemsidan. Så välkomna till den här diskussionen om Hamlet Biopharma, ett innovativt läkemedelsbolag som har stor potential, ett stort antal projekt och stor entusiasm. Jag vet att vissa av er har hört våra presentationer tidigare, men att också vissa är nya. Så att jag vill gärna ge alla en bakgrund av vad bolaget står för och vad vi gör. Så Hamlet Biopharma är alltså ett innovativt läkemedelsbolag som finns på Spotlight Stock Market. När jag säger groundbreaking discovery, som ni ser i den första fyrkanten, så är det alltså så att bolaget är baserat på forskningsupptäckter som är gjorda i min grupp och nätverket, internationella nätverket omkring oss. Vi har sysslat med att försöka förstå sjukdomars mekanismer och när vi då hittar en mekanism så är det nästan automatiskt så att man också hittar ett läkemedel som man kan använda för att stoppa en felaktig sjukdomsutveckling till exempel. Och det är det vi har jobbat med, det är det som har gjort att vi har ett stort antal projekt. Vi har också känt att det nästan är vad ska jag säga, en moralisk skyldighet att ta hand om de här upptäckterna som vi ursprungligen har gjort på universitetet och i forskningen, eftersom de har givit så lovande resultat och vi tycker det är viktigt att vi gör allt för att de här molekylerna kommer ut till patienter som behöver hjälp med nya behandlingar. Stora sjukdomsområden, cancer och infektioner är det som vi har sysslat med. Du fick Och vi ihop har den byggt eller? en organisation som är lite ovanlig, för vi har faktiskt själva gått från Jättebra. upptäckten av de här nya Ja, molekylerna man har hela sina vägen favoriter, eller till. hur? Ja, Kan ni jag tar stänga den. av mikrofonen? Är någon som har mikrofonen på? Och vi är jättetacksamma. Tack, nu tror jag det. Som komplement till den här forskningsplattformen och den teknologi som vi besitter så har vi alltså också varit entreprenörer och utvecklat först två bolag, Hamlet Pharma och Selectimmune Pharma, och sen nyligen slagit ihop de här till ett större bolag. Och det är det som har blivit en strategisk fördel som vi upplever det och som också ger en bredare projektportfölj och en lägre risk för investerare. Potentialen, kraften i den här typen av bolag som vi har byggt upp visas också genom att vi har väldigt fina kliniska resultat. Det står Recent Clinical Updates och det har vi publicerat under hösten. Dataanalyser av patienter med blåscancer där vi har fått strålande resultat. Jag återkommer också till vår FDA-process som har givit oss fast track. Bolaget har 15 patentfamiljer och ungefär 60 individuella patent. Det ökar successivt. Och vår internationella ranking framgår dels av att vi har publicerat ungefär 500 artiklar i tidskrifter runt om i världen, men också att vi till exempel har fått priser och senast Stanford-universitetets ranking där vi hamnar i den översta 1% av världens forskargrupper. Så det är vi väldigt stolta över.
Vad är det då vi gör? Här är en sammanfattning av vår pipeline och då är det viktigt att se på den blåa delen i mitten först. Cancerinfektioner, high precision. High precision är en gemensam nämnare för de olika projekt vi bedriver och det kan vi säga eftersom vi kan väldigt mycket om den molekylära basen för de här sjukdomarna och då kan vi också hitta läkemedel med större precision. Längst upp till vänster ser ni vårt cancerläkemedel Alpha-1H som nu är i kliniska prövningar för blåscancer som vi har fått fast track status för med FDA och där vi håller på att närma oss det slutliga fas 3 protokollet för att kunna genomföra fas 3-studier i framtiden. När det gäller de antiinfektiv som vi undersöker så har vi för närvarande två kliniska projekt i fas 2 med en molekyl som heter IL-1-receptorantagonist som hämmar inflammation, men som vi också visar hämmar smärta och infektion. Och där är två lovande olika indikationer som man kan använda det här läkemedlet för. Och slutligen en pipeline där vi har ett antal nya substanser som man kan använda för att behandla olika typer av cancer och också infektioner. Och det är detta som bolaget sysslar med och det är för att genomföra de här planerna som vi nu söker förnyad finansiering. Om vi först tittar på blåscancer. Bladder cancer. Egentligen ska jag säga urinblåsecancer, annars kan det vara svårt att förstå vad blåscancer är. En av de vanligaste cancersjukdomarna. Till vänster här ser ni en av forskarna som använder vårt högupplösande mikroskop där man kan titta in i tumörvävnad och in i tumörceller för att se hur vårt läkemedel fungerar. Och på högersidan en biopsi från en patient där den röda färgen är vårt läkemedel som har gått in i tumören. Och den streckade linjen visar ett område där tumören håller på att lösas upp. Ni ser att cellerna hänger inte ihop utan de ligger lite mer en och en. Och det här svaret är väldigt tydligt hos patienterna som får vår substans Alpha-1H. De släpper ut sin tumör, antingen som enstaka celler eller som bitar av tumören snabbt efter påbörjad behandling. Så det är en väldigt dramatisk effekt. Blåscancer. Viktigt, FDA har förklarat att detta är ett unmet medical need. USA har väldigt bra statistik och där säger man att det är den fjärde vanligaste maligniteten hos män och i Europa den femte. Den dyraste tumörtypen att behandla eftersom det inte finns helt effektiva läkemedel och patienterna kommer tillbaka ofta och konsumerar väldigt mycket sjukvård. 80% av patienter som opereras för den här tumörtypen får återfall, ungefär 80%. Och det är också mycket återfall efter de olika typer av behandlingar som de sen går igenom. När man säger few efficient treatments, jag säger alltid att om någon av i publiken har blåscancer så vill jag inte ge ett intryck av att det är en förfärlig situation. För det finns behandlingar som man genomför och urologerna har väldigt god kontroll över de bästa sätten att behandla de här tumörerna. Men för många andra tumörer är det ju så att man kan inte bara trycka på en knapp och bli av med sjukdomen utan det krävs bättre behandlingar. Och det är väldigt tydligt att det är så just för blåscancer. Det finns en hög mortalitet. Å andra sidan innebär ju det för den som utvecklar ett läkemedel att det också finns en växande och väldigt stor marknad för den som kommer på någonting effektivt. När vi säger unlocking the power of Alpha-1H så pratar vi lite grann om historiken här. Vi hittade ju först Hamlet-molekylen och det var faktiskt så att vi behandlade med hjälp av en urolog, Björn Wult, som är vår nära kollega, så behandlade vi några patienter med Hamlet. Och det var då vi upptäckte att patienterna kissade ut sina tumörceller, om ni ursäktar mitt språk. Och det blev ju naturligtvis en trigger för oss att gå vidare. Men vi kunde inte göra ett läkemedel av Hamlet, utan vi använde då syntetisk teknologi för att ta en bit av Hamlet. Så Alpha-1H som vi nu använder som läkemedelskandidat är en bit av Hamlet som vi syntetiserar, men har också starka effekter, antitumöreffekter. Och vi har framgångsrikt genomfört storskalig produktion.
Det är ju därför vi kan göra de här kliniska studierna enligt alla konstens regler. De kliniska studier som vi har gjort på blåscancer, de sammanfattas väldigt kort i andra stycket här. Vi gjorde först en fas 1-2 som man kallar det för att behandla ytlig nyupptäckt blåscancer. Det var en placebokontrollerad studie och den gav väldigt bra resultat. Sen har vi ytterligare gjort en, vad man kallar för en doseskalerad studie, alltså att man ökar dosen för att se vilken dos som är bäst för framtida kliniska studier. Och om man kombinerar de här två patientmaterialen och gör statistik på dem så såg vi att vi har en väldigt hög svarsfrekvens, 82% av tumörerna hos de patienterna som fick högst dos hade en minskning i storlek jämfört med placebo och 45% hos dem i lägre dos. Och det är ju väldigt lovande. Sen har vi också haft en FDA-process gående. Det är ju sånt som tar lång tid och man vet aldrig när man ska få de här fantastiska meddelandena om att det har gått vidare och gått igenom. I somras så gjorde FDA grönt ljus för vår IND, alltså att förklara att alfa-1H är en investigation eller new drug, inte bara en kandidat, utan man betraktar det som en läkemedelskandidat på riktigt så att säga. Och i höstas fick vi fast track status, vilket innebär att FDA tycker att det vi gör är viktigt och lovande för den här patientkategorin. Och nu kommer vi att göra ytterligare studier tillsammans med FDA för att det ska gå så snabbt som möjligt fram emot fas 3 och marknadsgodkännande, hoppas vi. Vad är då bolagets strategi? Jag vet att det finns en del frågor här. Det är inte så att bolaget har en strategi för hur det här ska utvecklas, utan bolaget är öppet för vad ska jag säga, partnering och för andra typer av samarbete som gör att vi kommer till fas 3 och kommer vidare. Det är ju det som är vårt primära mål. Vi har skrivit partnering som en viktig kommersialiseringsstrategi, både för att det ger ett kassaflöde in i bolaget och för att det ger kompetens från ett större bolag för oss att snabbare komma till marknaden. Och detta är någonting som vi arbetar väldigt aktivt på. En teckning som för er som inte alltid jobbar med blåscancer för att beskriva ungefär hur behandlingen går till. Patienten har en röd tumör här i urinblåsan. Nästan alla läkemedel som man använder sprutar man in genom en kateter lokalt. Och så får läkemedlet verka på tumören. Och likadant har vi gjort med vår alfa-1A. Det ska vara alfa-1H här. Och man får placebogruppen får koksalt och sen är det sex behandlingar vi tittar på under en månad. Som jag sa så blir det ett väldigt snabbt svar hos nästan alla patienterna där man ser massor med celler som kommer ut i det första urinprovet efter ungefär 2 timmar. Och de här cellerna innehåller den röda färgen som i läkemedlet. Så att det ger oss en väldigt direkt känsla av att den här substansen ger ett svar. Sen är ju frågan när man följer upp efter en månad, hur stort är svaret då? Är det så att alla tumörerna försvinner eller vad händer? Och då det är någonting som vi tittar vidare på. Men det viktiga är som vi har sagt i statistiken att i cirka 80% av patienterna där man ser en minskning och vissa försvinner helt. Sen är det också tumörer som inte svarar naturligtvis. Det är ju alltid så i den medicinska världen. Vi har teknologi så vi kan titta i stor detalj på vad som händer. Och när jag skriver tumörbiopsier så menar vi maskiner som mäter RNA, DNA, alla proteiner och så vidare. Och det gör också att vår karaktärisering av de här patientgrupperna är på ledande nivå internationellt med alla data vi kan generera. Sammanfattning av effekterna som vi har mätt. En dosberoende ökning längst till vänster av effekten. Minskning av tumören, men svaret ökar. Upptaget av läkemedlet ökar i rött. Och markörer för celldöd i tumören, det här gröna, ökar också med dosen. Det kallas för apoptos och det är en väldigt gynnsam celldöd. Ni vet att vi har väldigt låg toxicitet i de här patienterna och det beror ju delvis på att vi har snäll celldöd som då inte ger en stor aktivering av olika typer av bieffekter.
Så effekten och safetyn ser vi genom en reduktion i tumörstorlek, upptag av läkemedel, snabb shedding av tumörceller, hämmad cancergenexpression som jag inte har visat er och inga drug-related safety issues i den här studien. Vi har då avslutat part 1 och part 2 och är inne i part 3 där vi tittar på upprepad behandling. Vi har alldeles nyss, Martin, släppt en pressrelease Ja, precis. där vi har nya kliniska data. Jag vill bara ge er en blänkare om det och så att ni går in och tittar. Det är både engelsk och svensk text. Och i den pressreleasen pratar vi om ett immunsvar. Och vi tycker att det här är fantastiskt spännande. För vi vet redan att alfa-1 dödar tumörceller och vi vet att man får den här cellsheddingen och så vidare. Men det vi har sett nu det är att vi har ett väldigt effektivt immunsvar i vävnaden som enligt alla konstens regler är riktat mot tumören så att säga. Och den här bilden till vänster med de röda fyrkanterna, det är bara en gradering av olika molekyler och hur relaterade de är till tumörsvaret så att säga. Och där finns det många molekyler som andra läkemedelsbolag också är intresserade av. Att hitta target som tar hand om. Så att vi är väldigt stolta över det här. På höger sida ser ni någonting annat. Det finns en behandling som man kallar för BCG-behandling. Det är mykobakterier som man sprutar in i blåsan på patienterna. Och det är förenat med att tumören blir mindre i 60% ungefär. Men det är också förenat med mycket biverkningar. När vi då tittar på immunsvaret på vår snälla molekyl och jämför med det publicerade data på immunsvaret på BCG så ser de väldigt lika ut. Och det är också oerhört spännande. Så för blåscancer och alfa-1H är det naturligtvis fas 3 som hägrar för oss i samarbete med FDA. Vi kommer väl att driva projektet mot fas 3 om vi får finansiering. Och sen kommer ju partneringen in, så att säga. Vi kommer inte att vänta med fas 3 för att först ha en partner. Vi hoppas ju att båda sakerna händer med ungefär samma hastighet. Och avser att söka market approval och komma vidare till patienterna naturligtvis. Det är ju framtidsmålet. Det är också viktigt att säga att alfa-1H har en bred effekt och vi ser att det finns många olika tumörindikationer där man skulle kunna använda detta. Det är en av våra frustrationer att vi måste ta en tumör i taget så att säga. Men vi jobbar ju vid sidan av naturligtvis och på hjärntumörer som många av er vet där vi har gjort framsteg så att vi närmar oss försök i stora djur tillsammans med vår engelska samarbetsgrupp och sen kan man då börja titta på den kliniska utvecklingen. Det finns också släktingar till alfa-1H som vi har i vår pipeline som man skulle kunna göra mer av. Så en mycket rik möjlighet. Jag vill gärna säga lite grann om infektionsprojekten och vår strategi där. Innan vi går in på specifika läkemedelskandidater så vill jag säga någonting om behovet av alternativ till antibiotika. Det är självklart för er alla. Ni vet att det är ett oerhört stort internationellt problem. Och det som görs framför allt är att man letar efter nya antibiotika. Och det är väldigt bra, men risken är ju att nya antibiotika också ger att det leder till resistens efter en tids behandling. Och det vi då har gjort istället är att vi har tittat på det immunsvaret som finns hos patienter med de här sjukdomarna, både barn och vuxna. Och säga om man då kan stärka immunsvaret, inte genom vaccination utan genom akutbehandling, kan man då också åstadkomma en behandlingseffekt. Och det har vi då gjort i de här fallen som i de här projekten som ligger i bolagets pipeline. När det gäller IRS, är det någon som har micken på där bakgrunden? Hallå? Ja, bra, tack. IL-1RA är ett godkänt läkemedel som heter Kineret som är utvecklat av Sobi och som används, det är oerhört värdefullt och används för många sådana här inflammatoriska sjukdomar som liknar reumatism eller annat med stor framgång.
Det vi då har visat är att just den här molekylen som IL-1RA attackerar i kroppen, den är viktig vid infektioner. Och det gör att vi kan behandla bakteriella infektioner med den här immunterapin. Vi har två projekt i fas 2 i kliniska studier. Ett för bladder pain syndrome, en för återkommande akut cystit eller blåskatarr. Bladder pain är en relativt ovanlig sjukdom, men ändå en population som har det väldigt besvärligt eftersom behandlingen av deras smärta fungerar dåligt. Och till och med kirurgiska behandlingar är inte säkert att det gör att de blir av med sina kliniska problem. Och återkommande cystit, ni vet att hälften av alla kvinnor har någon gång blåst katarr och ungefär 30% av dem fortsätter med upprepade infektioner. Det är ett jätteproblem och lite under radarn i förhållande till vad som skulle behövas med nya behandlingar. Jag vill visa er kliniska data här på patienter med bladder pain syndrome. Det är en off-label behandling som Björn Wult har genomfört tillsammans med oss. Och han visar i den här svåra patientgruppen att ungefär hälften av patienterna svarade kliniskt med mindre symptom, ökad livskvalitet. Man kunde sova bättre, man kunde gå tillbaka till jobbet. Det är ju väldigt påtagliga effekter i en sån här patientgrupp. Och vi på laboratoriesidan har då visat att de här röda och blåa prickarna, röd är högt utan behandling och blå är lägre efter behandling. Vilket är väldigt tydligt. Och vi vet också till vänster när ni ser en nervcell. Vi vet att det här beror på effekter på nervcellerna. Så den stora bilden visar en nervcell som har röda och gröna färger. Det är smärtmolekylerna som är höga vid infektion. Och om man då behandlar antingen med antibiotika så att bakterierna försvinner. Eller med vår immunhämmare så ser ni att de här två färgerna också går ner. Och detta är alltså en mekanism som ligger bakom den här effekten på smärta. Den andra saken jag vill ta upp när det gäller IL-1RA är effekten på antibiotikaresistenta bakterier. Och det här är testat här i en djurmodell där man ser, det är urinblåsor det här, inte så poetiskt men väldigt viktigt. Där de infekterade djuren får väldigt röda och svullna blåsor. Och om man då behandlar dem med antibiotika så går de ner. Men om man behandlar dem med immunterapi så blir de finare. Mindre inflammation och mindre bakterier. Och det fina med de här experimenten är att om man ger djuren en bakterie som är antibiotikaresistent. Om ni ser de nedre panelerna. Då blir det ju ingen förändring. För det biter ju inte på infektionen om man ger antibiotika. Men däremot om man ger vår immunterapi så ser man samma fina utveckling som man gör i det övriga experimentet. Och statistiken här är ju väldigt övertygande. Både när det gäller att bakterierna försvinner och att inflammationen går ner. Så detta är någonting som vi vill jobba med ytterligare. Så när det gäller strategin för infektionsbehandling så är det klart att IL-1RA är den viktigaste kandidaten. Och vi vill gå framåt där så fort som möjligt. Även där är det viktigt att hitta en partner för framtida kommersiell utveckling. Och sen har vi en väldigt rik pipeline på infektionssidan också. Pipeline, jag tänkte inte gå in i detalj på denna för att inte trötta er för mycket. Men det viktiga är att ni ser att vi har 15 projekt för närvarande i bolaget. Och vi har tre projekt, de under den gröna linjen i fas 2. Och det är vi väldigt stolta för. Vi har också en stor preklinisk portfölj. Och där finns ett antal guldägg som vi är stolta för. Jag har gjort en annan typ av bild som kanske gör det lite tydligare. Jag har delat upp det vi kallar lead drug development projects. Och projekt som är lite längre från klinik. Och här hittar ni Alpha 1H som då har passerat är på väg mellan fas 2 och fas 3. Hamlet som vi gärna vill utveckla mot koloncancer och munhålecancer. Och där det finns nya möjligheter med rekombinant produktion. Kineret, alltså IL-1RA som är i klinik i fas 2 för två indikationer. Och sen en fantastisk molekyl, en bakterie
molekyl som vi har renat fram och som också fungerar på infektion och inflammation. Ni har också våra early stage projects som ligger i pipelinen. Jag vill bara avsluta med att ge lite information om vår emission. Och där diskuterar vi gärna ytterligare detaljer, och det finns de i rummet som kan mer om detta än vad jag kan kanske. Vi ska göra en emission, och ni ser siffrorna med B-aktier på skärmen. Priset för aktien är 1,12 kronor. Subscription period är från igår till 7 februari. Vårt sikte är på 40 miljoner. Men då vet ni att emissionen är på 80 miljoner. Och det beror ju på att ungefär hälften av aktierna ligger i Linnane Pharma. Där jag är huvudägare, jag är tillsammans med forskarna och andra. Men jag har inte möjlighet att teckna för hälften av emissionen med min privatekonomi. Och därför så är det så att de här 40 miljonerna är så att säga ett mer realistiskt mål. Å andra sidan är det också så att för de som är intresserade av att teckna aktier och som inte redan har företräde genom ett tidigare ägande, så är Linnane väldigt villiga att hjälpa till med teckningsrätter. Och då kan man kontakta Linnane Pharma om man är intresserad av det. Vi har också en otroligt värdefull grupp av investerare som har hjälpt oss med kapital redan innan teckningsperioden började. Och där finns en aktiv dialog. Vi kan gärna komma in på det senare. Jag vill också kommentera ett pressrelease som vi släppte i morse. Det har funnits konstig press omkring bolaget, inkorrekt press omkring bolaget länge. Och det här är ett pressrelease som jag tror kan uppskattas av er alla. Det ifrågasattes om Hamlets styrelse och personer kring bolaget skulle teckna i nyemissionen. Och vi vill verkligen poängtera att det är så. De styrelseledamöter som har teckningsrätter har tecknat sin proratandel redan. Vissa bolaget närstående personer, såsom styrelseledamöter, vd, CFO och andra rådgivare, tecknar också sin privata prorata andel i emissionen. Och även de forskare som har teckningsrätter kommer att teckna prorata. Och sen har jag bara tagit med den här informationen som jag tycker är viktig. Att jag inte tecknar beror inte på bristande, som ni förstår, bristande tro på bolaget. Utan jag har redan tidigare personligen investerat mycket kapital, förutom allt annat, i bolaget, och har inte för närvarande en privatekonomi så att jag kan fortsätta med det. Annars hade jag gärna gjort det. Tack för att ni har lyssnat. Jag ser fram emot era frågor och mot diskussionen. Kanske ska låta den första bilden ligga på. Ska vi göra det? Hoppas att ni känner att ni kan komma in med frågor eller kommentarer. Är det någon i styrelsen som skulle vilja komplettera det jag har sagt? Eller ska vi se, Jan eller Magnus eller någon av er från den finansiella delen? Katarina Mats Jonsson här. För jag ställa en fråga angående lite tidslinjalen här. Det projektet som ligger närmast i tiden är ju den här blåscancerkandidaten som ni har. Du får ju in pengar nu och ni söker samarbeten. Hur långt fram i tiden ligger det, och har ni sett något intresse kring framförallt samarbeten då med större bolag utifrån att det? Tack Matt. Mats Jonsson är också, han är verksam i Investor Target som har hjälpt oss med marknadsföringen. Det har varit en väldigt positiv process och är fortfarande förstås. När det gäller tidslinjerna så kan man ju säga att alla tre kliniska studierna pågår ju samtidigt. Så att vi ser att vi under
under det närmsta året, kalenderåret, kommer att ha nyheter i alla tre kliniska indikationer. Så egentligen, även om alfa 1-2 ligger längre fram rent regulatoriskt, så är det också så att IL-1-RA är ju redan ett godkänt läkemedel. Och det gör att man kan så att säga, med positiva kliniska studier, om det skulle vara så skulle man kunna komma ganska snabbt till marknad. Var det svar på din fråga? Ja, det tycker jag. Tack. Jag kanske kan tillägga, Katarin, att det är på frågan från Mats också om det finns intresse. Ja, oh ja, det glömde jag. Produkter. Då kan man bara tillägga att ja, det gör det. Det finns företag som har kontaktat Hamlet, till skillnad från det som är vanligt i life science. Life science-bolagen, de små, söker upp de här läkemedelsbolagen och försöker sälja sina projekt, så är det faktiskt så att det finns läkemedelsbolag som har kontaktat Hamlet, och det är en väldigt positiv signal när det gäller att säga, mognaden av projekten, och att det finns ett intresse. Sen hur långt det blir, om det blir ett avtal och så där, det vet vi inte ännu, men det intresset har uttryckts väldigt tydligt då från flera håll. Ni brukar vara så aktiva i diskussionen här. Ni kanske, det vore kul om det kom lite mera frågor. Hej Katarina, jag är Timmy här igen. Hej Timmy. Hej. Lite frågor just runt patent och så vidare. Det finns ju patent för närvarande fram till runt 2033 ungefär. Och det är ju 10 år, och vi är ju inte riktigt framme i så här färdiga läkemedel ännu. Hur ser strategin ut, framförallt för alfa 1H och blåscancer, för att förlänga patentskyddet? Den strategin är väldigt aktiv och den är också framgångsrik. Så att vi har patent som förlänger alfa 1H rent fysiskt. Och sen har vi också patent som förlänger tillverkningsmetodik och liknande, så att vi är trygga att vi har betydligt längre tid än så på oss. Okej, mig veterligen kan man förlänga framförallt läkemedelspatent med 5 år på grund av utvecklingsdelen. Ligger det också den ytterligare saker som att ni ansöker kontinuerligt om nya patent? Är det... Ja, vi är ju såna hittepåare, eller så här, det är vi inte, men vi är bra på att hitta nya saker, och vi har också lite tur i dem när vi gör vår forskning, så att just när det gäller alfa 1 så har vi haft tur att kunna hitta en variant på molekylen som gör att vi får betydligt längre patenttid genom att det blir ett nytt patent då. Så att vi tittar ju aktivt på små skillnader i olika processer som gör att man kan söka nya patent i princip kontinuerligt. Okay. Tack. Jättebra fråga, tack till mig. Jag har en fråga, det är George. Ja. Hej Katarina. Hej. Jo, jag undrar, vad har vi för ekonomiska problem? Vad har vi för inkomstkälla idag till företaget? Och 40 miljoner, hur länge skulle det räcka? Viktig fråga. Bolaget som sådant tar ju inte inkomster naturligtvis. Det är ett utvecklingsbolag som inte säljer någonting. Men vi har haft en förmåga att göra saker billigt. Och vi har också skaffat pengar åt investerarna, höll jag på att säga. Åt bolaget på andra sätt än alla andra gör. Så att du vet ju det, att vi har haft ett EU-anslag på ungefär 23 miljoner. Det är ju stora pengar för oss, det är ungefär ett års omsättning. Och det har vi ju gjort helt utan, genom att söka anslag så att säga. Så det har ju inte gått ut över investerarna alls, utan jag har fått ett ökat värde istället. Vi har också forskningsanslag på, alltså när det gäller den tekniska sidan, så har vi ju forskningsanslag som delvis driver de grundläggande processerna som bolaget inte behöver betala för. Som ju också är en fördel då, som gör att det blir mindre kostsamt.
Men vi behöver ju verkligen intäkterna genom emissionen för att kunna driva bolaget. 40 miljoner tänker vi oss 18 månader och hoppas då att ha väldigt mycket nyheter innan dess. Tack. Vi har bjudit in till ytterligare ett investerarmöte den 30:e, va, Jakob? Lite senare på eftermiddagen, och då har vi också med oss vår FDA-expert från USA. Det kan ju vara roligt att kunna ställa frågor till honom. Så jag hoppas att Katarina, vi kan komma med då också. Timmy här igen. Jag har ytterligare frågor. Jag är ju före detta Hamlet-investerare, så jag har sämre insikt i allting som har med Selectimmune och så att göra. Eftersom det är färdiga läkemedel, vad är det som Hamlet numera då bidrar med, och vad är det Hamlet har patent på i det läget som gör att så här, Hamlet kan ta en del av en potentiell inkomstkälla för ett existerande Ja, det är läkemedel? viktigt. Alltså, i och med att vi har upptäckt de här mekanismerna, molekylära mekanismerna för sjukdom som innehåller IL-1, så kan vi ju patentera användningen av hämmaren för de här sjukdomarna. Så vi har två patentfamiljer, en för bladder pain och en för återkommande akut cystit. Sen har vi också lagt till nyligen, och det är också pressreleasat, att vi har hittat väldigt kraftfullt skydd mot svåra njurinfektioner. Och det är möjligt att det är ytterligare en klinisk grupp som man då skulle undersöka. Så vi har patenterat de här användningsområdena. Och hur länge räcker de patenten? Ja, jag kommer inte ihåg detta precis, som du förstår. Vad är det vi har? 60 patent. Men det finns ju också utveckling. När det gäller Hamlet så är det ju så att vi tittade på en bit av Hamlet för att hitta ett läkemedel som var lättare att tillverka och så vidare. När det gäller infektionsprojekten så är det också så. Och det är väldigt äventyrligt. Vi använder artificiell intelligens och tittar på de här molekylerna i tre dimensioner, precis vilken bit det är av molekylen som gör jobbet. Och det är fantastiska data. Vi har unga medarbetare som är fena på det här. Och det gör att i de här gamla större molekylerna så kan vi hitta bitarna som är aktiva sites i princip. Och genom det så kan vi ju då förnya våra patentportföljer och också få tag på molekyler som är lättare att tillverka. Alltså, jag säger inte att detta gäller IL-1RA, utan det gäller generellt de molekylerna vi jobbar med. Jag skulle säga att det hade varit väldigt intressant att se. Jag tyckte väldigt mycket om den sliden där du la ut var ni står i olika faser. Ja, Ha vad en bra. överläggande med patent på hur långt de räcker på samma typ av Ja, slide hade det är en varit bra idé jätte. faktiskt. För då ser från ett investerarens perspektiv så har du ju liksom. Det här är ju meningslöst om ni inte har ett patent på det från ett ekonomiskt perspektiv, från ett Ja, visst. patientperspektiv inte. Men om vi ser, då ser vi att här har vi 15 års patentskydd på det Ja. här och vi är 2 år bort från punkt. Okej, det ger oss kanske den här tiden. Samtidigt kan ni ju säga att ni får nya patent, men lägga de två över varandra skulle från ett investerarperspektiv Jag vara ska en ringa väldigt intressant. vår patentbyrå och be om hjälp med att göra en sån tidslinje. Man kan Fantastiskt. lägga till också att det finns, förutom patent, så finns ju så här exklusivitet, man får marknadsexklusivitet med nya molekyler. Vilket gör att till exempel för alfa 1-2 så finns det alltid en minimitid som man liksom har exklusivitet på den, oavsett patent eller inte. Så det är ytterligare ett skydd som finns, så att säga, en bottenplatta kan man kalla det egentligen, i skyddet då.
Och det är ju för att säkerställa att man verkligen får tillbaka pengarna och tjänar lite grann under tiden man lanserar det, så att säga. Även utav lång tid med utvecklingen. Så det är inte bara patent, det finns lite mer också i det här paketet, så att säga. Hur länge räcker de sakerna? Det är olika år i USA och Europa och så, men det är 5 år och 7 år och lite sånt där, så det är lite olika i olika länder då. Okej, men generellt. Men generellt finns det inom Europa och USA framför allt, men säkert i andra länder också. Så det är viktigt att komma ihåg att det är inte bara patent som gäller. Fast patent ger ju ett längre skydd om man har nya patent. Så det är ju naturligtvis jätteviktigt. Okej, och hur, Alltså vi, när? Timmy, vår patentlista, vi har tjuvkikat här. Martin plockade upp den. Jag menar det är 36 och 37 och 40 och 43 och 38 och det är inga korta tider om man säger så. Och som sagt, det här med Alfa 1 är ju och förlängningen av det är ganska nytt och det är vi väldigt glada för. Men det vore fantastiskt att liksom se vilka patent som är anknytning till vilka indikationer ni jobbar på. För det, som en lekman så är det inte alltid lätt att dra kombinationen att det här patentet är relevant för de här indikationerna och så Nej, vidare. Det är jättesvårt är för. det inte ens för proffsen ska jag säga det. Du ska se titlarna på de här patenten, de är fullkomligt obegripliga. Jag har försökt hitta några av dem och jag blev inte klokare av det. Så om Nej, ni får hjälpa oss med du det. är gott sällskap ibland. Man får liksom ha en, man får ha någon slags tumavtryck på dem så man vet vilken som är vilken. Det är därför vi har experterna med oss hela tiden. Ja, Men men det finns framförallt. en innovation i patentportföljen helt klart som vi är stolta över. Jag tror det också är ovanligt att i och med att det är så levande projekt. Jag tänkte på en sak som kunde vara bra efter den här emissionsprocessen. Man skulle kunna ha ett slags återkommande Zoom en gång i månaden, låt när det fick träffa de olika forskarna på labbet. Och så, då kan man ju gå in i detalj på olika, de kan berätta vad de gör mera om varje sak för sig så att säga, en lite längre stund. Och så kan ni fråga dem om olika saker. Det skulle vi gärna göra om ni är intresserade. Det tror jag många hade varit väldigt intresserade av att Ja, vi nörda ska in. tycka det. Och då får ni också ansikten på alla de här fantastiska människorna som jobbar. En fråga till Katarina. Jag vet det är en svår fråga, men när kommer genombrottet för medicinen, gissningsvis? Jo, tack. Det skulle ha kommit ett antal gånger här. Det skulle ha kommit när vi publicerade den här klinikkombinerade klinikanalysen med cirka 80% effekt då, med de normalt sett om marknaden hade varit som den ska vara så hade ju det varit ett genombrott. När vi fick ett fast track, jag menar om inte ett fast track status till ett bolag som det här ger ett genombrott på börsen så är det ju inte bolagets fel va? Så att jag tycker att vi har gjort väldigt mycket som borde ha varit genombrott. Men vi jobbar ju vidare. Men ni får inte se det så att vi inte gör genombrott, utan det är ju den här börssituationen som gör att det inte får den effekt som jag tycker att det borde ha. Man kan ju också värdera projekten internationellt och naturligtvis, och det hamnar ju på helt andra ställen än vad vi är för närvarande, förstås. Gissningsvis, vad kan vi räkna med i framtiden? Jag förstår inte vad du sa nu, förlåt. Alltså genombrottet, när kommer det? Ja, det kan komma på måndag kanske. Det vet man aldrig. Alltså, vi jobbar ju på alla de här fronterna. Det är som att putta en våg framför sig, va? Och det gäller ju, för att det ska bli ett genombrott så ska vi dels göra jobbet och sen ska ni göra jobbet på finanssidan så att det blir ett genombrott. Så ni måste hjälpa oss med det. Thank you.
Tack för frågan. Var det frågor i chatten? Ja, då är det signaturen EM som skriver gällande Alfa 1H är det oklart för mig om det återstår att genomföra studier som klassiskt kallas FA 2B, Proof of Concept. Är den genomförd? Ja, proof of concept är genomförd för länge sedan. I och med att vi gjorde den placebokontrollerade studien så har vi ju visat och publicerat i Nature-tidskrift att vi får effekt av alfa 1H på blåscancer. Så att det var den första studien vi gjorde. Det vi gör nu är ju små, så att säga, studier för att finna optimalt protokoll för fas 3. Det är också, jag har pratat med vår FDA-rådgivare om detta, och när det gäller just onkologi så är FDAs, det här med faserna är väldigt flytande. Man vill, istället för att kalla saker för faser, så vill man se att det finns progress i projektet, så att säga. Och det är det man mäter. Så ibland är det lite svårt att veta vad vi ska kalla oss. Men det viktiga är ju att de ser oss. Det är ju de som bestämmer hur fort det går. Ja, nästa fråga från Joel här. Jag kom in sent i mötet så frågan har kanske redan avhandlats, men undrar om det finns något nytt att delge kring samarbetet med Tetra Pak kring bandet. Det är inte så mycket nyheter. Det finns en dialog och vi väntar också på lite data på Bamlet-sidan. Så fort det är någonting där som berör Hamlet Biopharma så publicerar vi det. Så det vet ni att vi är väldigt noga med. Ja, och sen är det en fråga. Deltog ni på JP Morgan Healthcare-konferensen som var nu i januari? Det är en bra fråga. Vi deltog med en movie. Det finns en del samarbeten som är i väldigt tidigt stadium som kommer att kommuniceras senare om de blir, vad ska jag säga, juridiskt bekräftade. Men en del av detta var då att det gjordes en intervju. En timmes, så att säga, intervju om Hamlet Biopharma, och det gjordes av ett bolag som heter MSQ Ventures. Och de la ut den här i samband med sitt event på JP Morgan, så la de ut filmen av oss så att det sågs då av deltagarna där. Så vi var virtuellt närvarande i alla fall. Det var väl bra. Vi var väldigt stolta över det. Va? Sen frågar PG här, oerhört imponerande och bred forskning, utropstecken. Är det rimligt att tro att fas 3-protokoll för Alfa 1H och avtal med partner kan ske inom det närmaste halvåret eller ligger det snarare 12 månader bort? Det är också, ni hörde frågan, antar jag. Det är sånt här som vi tycker är svårt att svara på seriöst. Det viktiga är ju att det ligger, arbetet pågår ju så att säga. Och det är väldigt svårt att säga med Jans språk exakt när ett avtal kommer och hur det ser ut. Men vi hoppas ju kunna kommunicera både resultat och progress när det gäller business development under gång. Så att det är 6 månader eller 12 månader är svårt att säga. Just. Då har vi slut på frågor. Är det någon annan? På min chatt så står det 5, men du har tittat på alla, Jakob. Katarina, Timmy här igen, en fråga till. Ja. Den sista delen i fas 2-studien skulle vara en kort studie och den påbörjas någon gång i augusti eller någonting 2022. Vad är det som har gjort att den har tagit så lång tid? Nu vet jag inte riktigt vad du Dubbelbehandlingen. pratar om. Dubbelbehandlingsdelen av fas 2 för blåscancer. Ja, just det. Nej, men jag menar, det är en studie som har varit som så många andra studier. Så det beror på produktion av läkemedel och det beror på olika praktiska faktorer. Och sen har vi också, med tanke på den här FDA-processen, så har vi också fått ta väldigt stor hänsyn till den. Men det kommer snart data där. Tack för det. Hej, Erik från Lidköping här. Jag skulle fråga
Först tack för en jättefin presentation. Och det känns bra att vara med och investera i någonting som är så viktigt Tack. för framtiden. Jag tycker det är ett viktigt område. Men jag har lite andra frågor. Och det första är, hur är tanken att man ska ta Alphabet? Är det en spruta eller är det en tablett? Hur tar man den och hur söker man upp rätt ställe där kroppsdel som ska behandlas? Ja, det är ju sån, det är ju det som läkemedels, alltså lika mycket som substansen, så är ju frågan hur ska man få det till tumören och vad är rätt sätt och så. Och just när det gäller blåscancer, det var väl också en anledning att det var lämpligt för just för Hamlet. Så för när det gäller blåscancer så har man gjort så alltid att man har tagit en kateter och så får patienten bedövning och så tar du in katetern och så sprutar du in läkemedlet. Och det är för BCG och det är för olika sådana här cytotoxiska läkemedel som man har använt. Så det är inget speciellt för Hamlet. Och då var det lätt för oss att inte göra det här du säger med tablett och ta reda på hur det kommer ut i kroppen och så. Utan att verkligen se till att vi kunde spruta läkemedel direkt där tumören är. Och det är också roligt nu med den här immundata som vi la ut på pressreleasen i morse. Att immunsvaret är ju också lokalt. Så att det är patient, om man tittar på urinproverna. Det är jättehöga nivåer hos patienten av de här immunmolekylerna som kan anfalla tumören då. Så att hela konceptet är lokalt. Andra substanser som vi jobbar med är nog mera så att man kanske måste spruta in det och titta på nivåer i blodet och sådär. När det gäller alfa 1 så är ju, jag har ju tittat i hjärnan då på hjärntumörer och då kan man spruta in det lokalt. Med en kateter också in i hjärnan som de här engelsmännen gör som vi jobbar med. Tänker man på hud eller på cervixcancer eller kolorektalcancer så kan man ju antingen dricka eller tillföra lokalt. Så att vi tänker oss, just för alfa 1H så tänker vi inte att man ska spruta in det eller äta det som tablett. Kanske som någon sån här hälsodryck eller något som småningom, det får vi se. Ja, vad bra. Tack så mycket. Nästa fråga. Hur säkerställer man att inte ordinarie celler tar skada? Där mäter ni också då vad som följer med ut. Ja. Eller hur säkerställer man det? Och det är ju också en fråga som är jätteviktig och som delvis är den ju svår. Alltså vetenskapligt är den svår att svara på. Det vi har gjort i de olika cancermodellerna där vi har tittat det är ju att vi har tittat på tumören. Och så bredvid tumören så ligger det då frisk vävnad. Antingen i tarmen eller i blåsan eller så. Och så sprutar vi då in Hamlet som är märkt med röd färg till exempel. Så man kan se det i mikroskop. Och så tittar vi på djuren efter 24 timmar. Och då ser man massa röd färg i tumörerna och så ser man inte massa röd färg i frisk vävnad runt omkring. Och om man sprutar in det i ett djur som inte har någon tumör så ser man ingenting efter 24 timmar i blåsan. Så att de här väldigt liksom praktiska skillnaderna är väldigt tydliga. Och så frågar man sig då, vad är det hos tumören som gör att den tar upp så mycket? Och där har vi ju massor med data på hur det fungerar och framförallt handlar det om membranerna. Ni vet, om ni häller olivolja på vatten så får ni ju sådana här fettblåsor eller lipidlager och cellernas yta är ju nästan som ett lipidlager fast det är massa andra molekyler där också. Och då har alltså den här molekylförmågan att bara ta sig tvärs över och in i cellerna. Och den förmågan har vi visat är större hos tumörceller än hos friska celler. För om man gör membraner ifrån tumörceller så släpper de igenom mycket lättare än vad membranerna från friska celler gör. Så det är en tydlig skillnad. Och sen finns det massa andra data också. Men vi kan inte riktigt säga att bara just det är det som skiljer tumörceller från friska celler. Det är många som inte kan det. Det är ett gemensamt problem i cancerforskning att det är väldigt svårt att säga. Där, vad skillnaden är. Tack så mycket, det var ett jättebra svar. Tack, bra fråga. En helt annan fråga.
din bakgrund, förlåt om inte jag är påläst, Nej, det är inte. har du varit med i ett annat sammanhang och forskat fram något viktigt läkemedel? Alltså, man kan väl säga att vi har samlat på hög. Alltså, för vi har ju hållit på med forskningen länge och vi har alltid haft bra med pengar från Vetenskapsrådet. Så vi har kunnat göra väldigt mycket det som vi har tyckt var spännande och det som har varit bra. Så att vi har publicerat jättemycket om urinvägsinfektioner genom åren och publicerat allting om Hamlet i början och sådär. Men just det här steget till läkemedelsutveckling, det blev ju bara möjligt när vi fick den första finansieringen på Spotlight. Det var många år där vi hade ju patenterat och jag och andra hade betalat patent i ett antal år och sådär. För vi förstod att det var viktigt, men vi hade ju ingen kommersiell kontext. Så att det var först när vi fick Spotlight-finansiering som vi kunde göra det till ett bolag som utvecklade läkemedel och inte bara en forskningsgrupp så att säga. Och det har ju varit fantastiskt. Det var faktiskt Fredrik Herslow var en av dem som hjälpte oss där i början med att få finansiering. Och det har betytt jättemycket. Och naturligtvis Jan och alla andra som är med. Okej, ja. Jajamän. Tack så mycket. Det var mina frågor. Tack så mycket. Ja. Vi har en till. Inte en fråga utan snarare det kan vi ta sen själva. det kan vi ta själva sen. Tack Anders Borum. Ja, var det trevligt. Då har vi avverkat. Det är så positivt med frågorna och det är viktiga frågor, det är stora frågor också som är roliga att svara på så att säga. Känner ni att alla frågor har kommit fram? Men då får jag tacka er allihopa så hemskt mycket för engagemang och att ni ställde upp och lyssnade på oss.